Det här är en berättelse av och med Elvy Söderström. Lyssna på Öviks tidigare kommunalråd Elvy när hon berättar om sin företrädare samtal med Luftfartsverket om transporten till och från Öviks flygplats. En dag så bestämde sig min företrädare Vidar Fahlén för att ha ett samtal och tala förstånd med Luftfartsverket. För nu gällde det att få dem att förstå att de ska vara med och finansiera transporterna, busstransporterna till flygplatsen. Så kom representanterna från Luftfartsverket och då sa Vidar: det är viktigt att ni förstår att staten måste hjälpa till att finansiera det här. Då sa en av dem och la huvudet på sned: men du förstår, det går inte. För att om vi skulle finansiera delar av det som gäller Örnsköldsvik, då skulle vi få göra det i stort sett överallt. För Örnsköldsvik flygplats går inte med vinst. Och egentligen så är det bara en som går med vinst, och det är Arlanda. Då sa Vidar: säger ni det, pojkar? Jag vet inte, då har jag ett tips. Då tycker jag att ni ska flyga upp och ner där.